mistake, for Christmas all the way. Så vad jag kände din fläkt från din huvud, du vet när på något. Din huvud. Välkomna till del 2 i julringskalendern. Det här är julringskalendern, välkomna. Idag så ska vi julrimma på beställning. Alltså utan att ha fått veta innan vad vi ska rimma på. Så jag har bett folk snappa mig. Och som ni märkte i förra julringsvideon så kan det här bli lite intressant. I och med att jag typ skapade mina julrim utifrån julringshemsidor. Ja, men ska vi börja på en gång eller? Mm. Så att vi har alltså inte öppnat era snaps. Vi har bett er, jag vet inte om jag sa det, vi har bad er på Matilda Snap skicka presenter, eller liksom presentord, vad säger man? Ja men, det som ni förmodligen då ska ge till någon och inte har hittat ett rim till, och så... Och det här blir det mer en challenge för oss än tips för er kanske. Tips. Men hittar ni något som kan vara användbart så är det ett plus, men det är ju verkligen inte det som kanske är... Är du redo? Ja! En bas. Ekollon vas från Svensk Tenn. Fast så specifikt. Nej, vi kör vas, okej. Okay. Denna dina blommor du kan sätta i. Men glöm inte att köpa ett etui. I denna dina blommor du kan sätta. Stå. Eller stå. Och du kan vattna dem så att de fortsätter att må. Rosa lila eller kanske blå. Men du kan inte fortsätta rimma på stå hela rimmet ut. Du måste byta. Rosa, blåa eller kanske gula. Har du dem i de här så blir de aldrig fula. Okej, okay, nöjligt. Okej, okay, nu säger du den igen. Det får räcka med 4 rader. Vad var det nu då? I den här när blommor kan stå. Så att de fortsätter att må. Rosa, blåa eller kanske gula. Har du med den här så blir de aldrig fula. Ooh, ah, represent. Okej, okay, nästa rim, eller nästa present. Okej, gud, jag har flera, det här går inte. Du, barnbyxor, bok, välgörenhetspresent, vaccinationsmacka. Okej, okay, i förra så gjorde vi ju om bok, men vi skulle väl kunna göra välgörenhetspresent, för det är ju många som ger. Med denna andra du kan hjälpa, så de slipper svälja. Själva. Nej men gud, det är så inte det med, det blir helt bra. Jag har inte sagt själv. Jag sa det. Jaha, jag bara... Med denna du kan andra hjälpa. Så de slipper lida. Eller svälta. För folk i nöd. Den som är inte lida. Nej, stöd. Ja, ah, tack så jättemycket för att du gav dem lite stöd. För ditt stöd. Ja, ah, det låter lite stöd. Det låter tack så jättemycket för ditt stöd. Okej, okay. Vad sa du då? Varför skriver vi inte ner? Det är det här vi sa i podden. Skriv ner allt du kommer på. Med denna present du andra kan hjälpa. Så att de slipper både lida och svälta. Med den här du kan hjälpa folk som är i nöd. Tack så hemskt mycket för ditt stöd. För ditt julestöd. Ja, julstöd. Bästa. Saltbästa. Handkräm. Denna gör dina händer lena och fina. Skina. Skina. Fina. Ja. Denna gör dina händer fina. Men ta inte för mycket så att de börjar skina. Ja, fast du måste göra första minskningen. Denna gör dina händer väldoftande och fina. Men ta inte så mycket för mycket så att de börjar skina. Dessutom så kommer de lukta väldigt gott. Gott. Det så... känns både exklusivt. Ja, det blir jättebra. Denna gör dina händer ljuvliga och fina. Eller vad var det du sa? Ja, ljuvliga och fina, men ta inte för mycket så att de börjar skina. De kommer inte bara lukta väldigt gott. Du kommer även känna dig lyxig och flott. Vad var det du sa? Någonting som måste göra stilen. Perfekt. Spel till familjen. Alltså ett sällskapsspel. Ja. Mm. Okej. Okay.
Okej, det man vill förmedla är ju att det är en härlig känsla, att man kommer umgås, att man har roligt tillsammans. Nej, men det är det här jag menar, det här är bara spel, dumt alltså. Nej, just vilket du säger det här för ett spel. Med detta kan ni umgås kväll allihop. Så tävla, vinna, förlora och slåss ihop. Ihop. Vi kan bara köra typ en jättekort. Kan vi inte bara skita med detta här? Kan vi komma närmare varandra och ha kul. Hoppas du får en ja, skål. Ring på CD-skiva då för att prata med lipstick. Okej, nu ska vi försöka göra på smink. Mm. Vill det bli lite mer generellt än liquid lipstick? Du vill se ut som Kylie Jenner. Du kan dela det med alla dina vänner om du vill få klamydia i munnen. Och det är inte så kul än. Du med. Men det kanske man inte vill ändå. Om man inte vill få en rutten tå, infektioner och så. Du vet ju att du alltid fin som du är. Men de här färgen... Men till dig så kommer hjälpen här. Ja, det var bra. Det kan vara skuggor, borstar eller en... I starka färger eller mörka eller mörkare toner. Toner. Här kan du highlighta alla dina zoner. Möjligt. Jag tycker du är jättefin som du är, men du, jag tycker alltid lite extra så kommer hjälpen här. Tona. Eller så säger du bara, du skuggar, vad sa vi? Du hålar och puffar och fixar och dom. Nej, precis. Nej. Okej, vänta. Jag tycker du är jättefin som du är, men vill du piffa dig lite extra kommer hjälpen här. Men denna du kan... Fixa. Nej, med denna du kan pensla och buffa och pensla. Pensla, buffla, pensla. Whatever, man får hitta tre ord där. Och tona. Gör det enkelt för dig att fixa och dona. Jag tror vi gör så här, vi skriver alla rimmen nedanför för jag fattar inte. Oh my god, hur ska vi komma ihåg de här? Nej, men då vi kommer ju kunna kolla på videon. En powerbank. Ska vi ta en powerbank eller? Det är flera som har skrivit det. Det är ju alltså då som man har batteri länge. Man kan spela spel hela tiden. Eller man kan ta Instagram selfies hela tiden. Någonting sånt tycker jag vi ska. Men nu du hela tiden vi själv kan fota. Fota, rota, mota. Fota, fota. Härligt, nu kan vi att du ska fota antingen dig själv eller din mota. Nu du kan äntligen ta selfie-bild på din mota. Nu är det alltid vi själv kan fota vare sig ditt ansikte eller din mota. Vi tycker det blir jättebra. För nu har du alltid batteri så det räcker. Täcker, säcker, läcker. Ja, hoppas inte bilderna läcker. Ja. Nu har du alltid batteri så det läcker. Hoppas bara inte. Jag vill inte bilderna läcker. Okej, den kör vi. Den blir jätterolig om man ger till en kompis. Ja. Men vad händer om man inte har en mota då? Nu är du dig själv alltid kan fota. Oavsett om det är ett ansikte eller din mota. Nu har du alltid batteri så det räcker. Hoppas för guds skull inte bilderna läcker. Oh! Oh! Okej, vi hoppas att ni... gillade den här videon trots att det var ganska svårt. Det var väldigt svårt att rimma så här snabbt på beställning. Men det var enklare när man var två. Imorgon så är vi tillbaka med en ny video på Andreas kanal. Och vi får se vad som bjuds. Vi har ingen koll längre. Nej. Tyvärr. Men en video kommer i varje fall. Men hur som helst, vi hörs igen imorgon. Det gör vi. God jul.